Ska vi titta på A. Ge exempel på två lösningar till ekonsystemet i är lika med 3x plus 1,5. Men den andra, den här, kan vi kanske skriva i samma formen som den första ekvationen. Så har vi två, om vi subtraherar både ledden då, eller adderar kanske, heter det till och med. Adderar båda led med 6x. Så får vi 2i är lika med 6x är därmed 3. Så om vi dividerar på alla termer med 2 så får vi i är lika med 3x är därmed 1,5. Så ser ni att ekvation 1 och ekvation 2 eller funktion 1 och funktion 2 de är exakt lika. Så det betyder att de är på varandra. Okej? Så dessa två är exakt lika med varandra. Så de är på varandra. Så frågan här är att hur många lösningar har ekonsystemet i A? Och det svarar man där oändligt då. Oändligt många. Okej? Så nästa gång ni ser ett ekvationssystem med exakt samma. De kan se olika ut, men när ni förenklar dem, då blir det exakt samma, så får ni ändligt många. Så i A nu då, om ni svarar A-frågan, ge ett exempel på två lösningar, så kan ni skriva x och y där nu då. Så har vi till exempel x är 0. Så har vi 1,5. En lösning. Negativ 1. Så har vi i är lika med 3 multiplicerar med negativ 1. Är därmed 1,5. Så har vi 3. Negativ 3 nu då. Så blir det negativ 1,5. Till exempel. Och sen om det är 1 så blir det 4,5. Om det är negativ 2 så har jag 6. Negativ 6 är där med 1,5. Där är 4, negativ 4,5. Så ni ser, jag har ju gett många redan. Det är exakt samma för båda då. Okej? Okay?